Tjena allihopa och välkommen tillbaka till kanalen Mustaschek. Det är jag som är Dalle Boy. Vi kör vidare i Sparks of Hope och håller på att utforska Palette Prime för istället detta. Senast gjorde vad vi gjorde en Secret Area och nu ska vi göra den här, jag såg den här Dimensional-världen tror jag. Jag hoppas på det för det är lite spännande. Så jag tänker vi kanske, vi får se om vi hinner göra resten av alla sidequests här i den här världen. I den här episoden. Och så sen så får vi vidare till, vi måste tillbaka till förra världen för, det, för att lösa ett problem. Och det blir spännande. Vi gjorde, jo, vi fick också, förra episoden fick vi en spark som kunde frammana en gubbe slåss för oss. Så det blir väldigt spännande. Så det måste vi ju definitivt kika på. Ja, men jag... Du är dömd! Du är dömd! Dömd! Jag är dömd. Åh nej. Jobbigt. Hatar när det händer. Nej, det är spännande. Men jag tycker det är lite roligt med alla de här sidequests och så. För det är bra sidequests känns ju inte som sidequests. Tänker jag. Det är bara kul att hålla på. Så det är alltid väldigt spännande. Nu får vi se här. Och de här brukar ändå vara lite svårare. Så att I am doomed. Oj, vad många stora grabbar det var här. Defeat all. What? Bro. Okej. Okay. Ja, men det blir spännande. Vi gör vår grej. Om vi börjar med din special då. Vad är det den gör riktigt? Jag vill se. Andra hållet, tack. Man får en sån, en wildclaw. Nu förstår jag. Men vadå, hur länge är den här då? Åh, är du min kompis nu? Är den min kompis för evigt eller? Bra, säger jag på den. Undrar vi ska göra den där tror jag. Hero site istället. Då när den rör sig kommer den bli ur kontroll. Okej, du kan springa fram. Så vi gör så. Och så. Kan du skjuta på dem härifrån? Det kan jag faktiskt. Då så. Yes. Destroy all targets. Fine. Yeah. Ja, okej. Okay, du springer framåt du. Jag kan inte göra så jättemycket faktiskt. Jag undrar om jag kan... Nå ringen härifrån heller. Då väntar vi istället in här. Jag tror inte det var någon som kunde skjuta mig va? Nej, det är bara såna gubbar ändå. Gör sådär. Det är fint. Det hjälper min kompis. Sådär. Hoppas den kommer ner bara. Just det. Men jag har en White Claw. Den är ändå med och... Hur länge då? Är den bara en runda eller är den... Huh. Vad sjukt bra i alla fall på en till kompis. Jag kan inte styra den visserligen men... Ändå någon som kan köra fram en till gubbe liksom. En summon är alltid coolt. Jaha, det är den här banan. Nu är jag med. Där var en hög med gubbe. Jag hade gärna velat... Ja, det var en wolf! No! Yeah! Okej. Okay. Aj då, hur mycket liv har den... Åh, kolla! Och då gör electric på dig till och med. Och sen kör vi en aggressiv attack här. Bang, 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 bang. Let's go! Ja, ah, de kommer springande sen då. Våran wagon, han kan bara stå där då. Vad skönt. Kan du frammana lite... lite... Åh, vänta, vi gör så här först och främst. Jag kan inte bara göra den här grejen. Nej, det får inte göra här. Varför inte då? Kan du göra väl den här då? Nej, då får du träffa dem. Bu. Men ta fram lite kompisar då. Ännu fler kompisar. Alla våra summons alltså. Det är resistant med eld visserligen, men... Rackarn. Ja. Okej, okay, det får vi stå här då. Bort med honom. Yeah, let's go. Du kan ju skjuta dig och dig. Bom, bom. Jag vet inte om man kan göra så mycket mer än att bara attackera min kompis. Nej, det är fine. Men då så. Han kvar den där White Clan där. Man kan inte ta fram en ny var fjärde runda. Det är ju råbra. Ja. Oops, så kan det gå. Okej, okay, nu blir det problem. Hur är det jag kan göra med den där... Jag vill göra den där pulsen nu. Kan du träffa... Om du står här... Då träffar du ingen.
Det är ju jättedåligt. Rackarns. Okej. Men om jag pushar upp det då? Kan man göra? Oh, let's go! Om jag då går upp... Om jag dashar upp det, då är jag ju körd. Det vågar jag inte. Då får det vara. Då får det vara. Jag blev lite feg. Det är ingen som skjuter mig i alla fall. Som sagt, vi kan ju vara lite... Lite mer aggressiv. Ja. Vi kör en sån. Vi kör en dash. Killen kör en dash. Okej. Nu ska vi se här. Du. Jag skjuter på. Ja, det går bra. Då kommer han kommer kanske komma fram. Men han hinner inte slå, tror jag. Nej, bra. Wow! Nej, jag glömde bort. Ah, okej, critical. Tack. Wow. Okej, men då så. Vi får vänta här, tror jag. Vi väntar bara in dem. För de kan inte skjuta mig. Så kan jag bara... Jag står som en mur här bara. Så länge det är tidsbegränsning så är det ju hur lugnt som helst. Egentligen. De är bara så sjukt långsamma. Det är vargen där är lite rädd för. Men jag tror att man kan bara ta när han kommer. Okej, så. Då kan du köra... mycket damage ändå. Ja, vi kör. Aggressive. Bonk. Okej. Okay. Gör sån, det är fine. Boom. Så, bra. Och då springer vi in i här. Så springer vi bort. Och du kan ju i och för sig, du kan ju börja med en teamjump och stompa dem också. Blubb, blubb. Oops. Oops. Det är den, tror jag. Och då får du... Oj, oj, oj. Ja, men vi kör. Och så blir det boop. Oof. All right, nu så. Det var lite läskigt, men det smick bra. Som sagt, det är bara att ta ner dem en efter en på de här runderna. Easy peasy, lemon squeezy. Den där högen skulle jag gärna vilja träffa med lite boomerang faktiskt. Kan jag nå dig härifrån kanske? Ja, det är inget. Det får rått in i huset där också. Det går bra. Boink! Yes! Uff. De har mycket HP ändå. Okej, men om du då ställer upp min kompis här. En ny sån. Let's go. Jag tror inte han kommer förbi här faktiskt. Så det är ju riktigt bra. Okej, och du kan hoppa någon, tror jag. Då gör vi det. Och bonk. Yeah, oopsan, nu kan jag inte göra så mycket mer. Aj då. Bowser, vill du... Kan du... Du kan pow-wow verkligen. Pow-wow. Och han kan inte göra... Han kommer inte förbi där, det är ju jättebra. Oh, let's go. Kolla, det är sakta men säkert. Okej, så nu börjar det hända lite grejer. Nu har jag flyttat upp alla mina gubbar. Bara för att jag är lite aggressiv på det sättet. Och så såg jag att det är två stycken sniper, så man får vara lite mer nervös här om man ska kunna tro. Men den där verkar jag kunna... Kan jag ta den? Det kan jag. Kolla. Han gör sin freeze ability visserligen, men... Oop. Okej, bra. Vi frös fast honom där i alla fall. Skönt. Kan jag dasha? Vi lossnar då. Okej, ja, men så kan det gå. Och nej, gör inte alls det. Ah. Oh yeah. Lite nervös nu för att han är så nära. Men han har inte mycket hoppa kvar, så det är ganska lugnt. Och du kan springa in honom. Och då sköt han upp. Åh, oh, det hjälpte oss inte. Han sitter fast. Just. Oh. Då så. Då gör vi så där. Och han borde inte... Det räcker inte hela vägen, men jag tror att vi kan... Han sitter också fast, så... Vill du skjuta på dig, Jorilla?
Han kommer... Ja, jag tror inte mer kompisar gillar sig. Ja, bra. Mer skydd för han däremot. Så kan det gå. Kan du springa med? Det kan du. Bra, sätt dig där då. Snyggt. Och nu kommer de där göra... Eller? Nej, de gjorde inte det. Hör du? De är så långsamma, min kompis där. Det är fine. Om jag då ställer mig här borta... Nu ska vi försöka vara lite crazy här, va? Nej, kan du... Det är svårt att se ibland vad man ska göra med de här. Om jag då hoppar hit upp, då kan jag göra den här. Jag hoppar ner här. Och så kan jag... Ska jag springa in i dig först och främst. Så, och sen vill jag ha eldkraften på dig, tror jag. Och så prövar vi skjuta effektivt. Let's go! Let's go! Ja, ah, sprang långt bort där du. Ja, ja. Vi får lösa det. Okej, okay, så Bowser, kan du komma fram? Du kan det. Bra. Men du tar ändå Mario först, tror jag. Tjena grabben! Onk! Bowser, din tur. Onk! Kan du göra så här också? Ja, boom. Okej, Mario, nu måste du hoppa också. Du ska göra din stomp, tänker jag. Stopp! Och let's go. Ah, det inte räcker inte hela vägen. Du har fortfarande kvar din. Bort med honom. Skitstor bazooka, verkligen crazy. All right, snyggt. Då har vi den lägen kvar. Han gjorde inte sin special där ändå. Den här White Claw är så sjukt långsam. Det är galet. Kan du bara skjuta honom? Det kan han. Han har 2 HP kvar. Bro, jag var så nära på att ta honom förra rundan. Yeah, let's go. Snyggt, snyggt, snyggt. Very, very cool. Yeah. Bra jobbat. Vill ni göra det igen? Nej, det är okej. En gång var bra nog. Och om det är random, det tror jag inte. Jag tror det är samma. Det är bara en utmaning liksom. Ändå. Bra jobbat. Nu ska vi se hur många. Jag tror att det är. Det är en som var bara att ta massa gubbar som går omkring. Som utmaning. Men sen så vet jag inte. Vänta. Vi måste gå in i menyn. Så mycket laddningsscener ibland. Nu ska vi se. Där har vi en utmaning. Bury the hatchet. Det är ganska. Där har vi en också. Det var en svåra. Jag tror att man ska kunna gå och ta den där kanske. Då måste vi, om vi flyger dit. Och så går vi runt. Så går vi runt där nere liksom. Det blir bra. Då ska vi runt här borta tror jag. Tror jag var grejen. Var det såna här jag skulle besegra? Jag gör det. Det går fort. Ja, det var såna jag skulle ta. Men då så. Då så, då så, då så. Det var ju bra att jag passade på när jag såg en då. Bang! Ja, lite pengar i en buske. Nu ska vi se. Då var det en... Där har vi en till sån. Ska jag passa på? Eller... Ursäkta? Jag tror att jag ska bara... Okej, men jag tar den. Jag passar på. Jag klipper ända bort det. Det går fort. Ja, det går fort. Vissa sådana där är ju ganska snabba ändå, som sagt. Men det är... Nu när man också är lite högre level ändå så är det ju inte... är det som inga problem riktigt. Oh my god, level 20. Ja, nu blir det spännande. Sen var det en till sån där frigående gubbe. Sen är det en eller två utmaningar kvar också. Jag tror det var en sån där jag måste ha fler sparks för, men darkness near the woodshed. Oj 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 oj. Defeat all. What? Okej. Okay. Vi gör våran grej. Okej, där kommer ett kan jag nå någon härifrån? Nej. Då går jag går bara hit och så gömmer jag mig lite igen. Kan du? Ah. Om du drar fram en sån kompis här också. Fel håll. Så, dra fram en sån kompis. Det blir bra. Då får den börja springa. Jag får vara lite aggro. Yes, yes, yes. Och Bowser, du kan gömma dig där, tänker jag. Du kan också dra fram till kompisar, absolut.
Jag har massa summons nu. Det tar så lång tid på sig bara, men det är fine. De är inte jättebra egentligen, men de tar ju ändå aggro liksom, så att folk attackerar i dem. Så man på det sättet är de ju riktigt, riktigt bra. Vi kan vänta en runda, det är fine. Ja, det är sköldgrabbar alltså. Okej. Åh! Wow! Sköter min kompis? Inte okej. Okay. Så det är tre stora grabbar och tre stycken sådana där healspöken. Okej. Oh, what? Alla mina skydd bara försvann. Oh no. Aj. Okej, okay, det var inte jättebra. Det kan jag ju säga. Det var inte en jättebra runda. Alltså, om du vill hoppa ner här, det här var trevligt. Vi ska hoppa ner här. Så, perfekt. Nå är med den här. Nej, jag gör ju inte det. Dåligt. Dåligt, dåligt planerat här. De är sköldade. Klart med det. Du kan springa över där, det gillar jag inte. Du måste hoppa ner här. Hoppa ner här borta. Det blir jättebra. Ja, det är ju verkligen inte det bästa. Bling, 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 bling. Oh, hej, hej. Okej, okay, Mario måste nog nästan targeta upp dem här. Gör så här. Vänta. Om Bowser... Fan, nu kom de närmare. Tack så mycket. Perfekt. Bowser skulle ta taget från dem, har jag tänkt, men... Perfekt. Och så tar vi och skjuter bort dem också. Och den dog och spöket är jättebra. Bonk, bonk. Yes. Out of bounds. Snyggt. Aj. Kan jag göra sådär. Det blir bra. Bara för att få dem lite mindre dangerous. Inte så att du kan dash. Det kan du faktiskt. De har så mycket HP. I don't like it. Kan jag skjuta han där nere? Lite nervös för de som ser mig här nu, men det blir bra. Inte båda två! No, jag råkade byta misstag! Aj. Oj då. Whoopsie-doopsie. Nu kommer Mario få väldigt ont. Det var inte alls min mening. Det där var också helt rädd för, men ja. Så kan det gå. Hej! Okej, det var inte så... Hej, tjenare! Okej, det var inte så hög damage för jag trodde de skulle avvita, så det var inte det värsta. Okej, ska vi se. Kan du köra eld? Gör du. Det blir bra. Kan du nå dem härifrån? Nej, det gör du inte. Nå dem härifrån? Nej, det gör du inte. Du måste upp. Då är det så. Okej. Resistant! No! Jag planerade fel. Klart är det resistant på det. Men du, nu är du. Nu kör vi electric dash. Boink! Nej, inte byta! Varför klickar jag dubbelt för varenda gång? Varför gör jag så? Det är helt fel! Critical, no! De går inte till röret då. Okej, bra. Det var inte alls min mening. Förbaskat. Boink! Resistant. Aj. Det var inte bra. Kan du dasha honom? Kom igen. Ja, men då får du skjuta på han här då. Det är bra. 15 hopp kvar. Men inte hade ett eld på den där, så hade jag ju tagit ner med förra, men ja, så är det. Det var det. Oh no! Jag måste byta ut Mario snart. Det här är... Han får mycket stryk nu. Det är bara på grund av klant i och för sig, så att det är my bad. Kan du skjuta på honom där uppe? Bra, det var det jag tänkte. Bara förstöra deras target, nämligen. Boom. Så vill det se ut. Bra. Ta med någon sån här kompisar, det är bra.
Brr, boink. Resistant 0. Ah, ja, han är sköld. Just det. Det var sköld också. Glömde bort det. Yes. Okej, bra. Då kan ju du... Kan du nå honom borta? Det kan du. Men det blir ännu bättre om man gör då electric. Let's go. Kör. Supsa. Resistant, no. Jag borde kolla deras svagheter, men det är inte det bästa jag är bra på. Det är inte min grej riktigt. Okej, det var inte meningen att du skulle stå här faktiskt. Om jag då tar en liten heal. Sån är jag. Ja, så kan det gå. Nästa runda kanske tar ner dem nu då. Men de där kan inte skjuta Mario nu om man ställer sig där. Det är bra i alla fall. Aj, det var ju svårt. Eller, det går ju bra liksom. Jag är inte nervös för det. Det är bara att de här två, de tar så mycket damage. 1600! Är du galen? Ja, så. Ja, det blir bra det. Ta fram en kompis. Ta fram en vän. Yeah. Då kommer jag äga honom. Let's go. Snyggt. Och du når inte hela vägen. Nej, det är klart du inte gör. Bowser! Så, tackar. Okej, men om du då här... Kan du göra din puls här kanske till och med? Det kan du. Då så. Jag kan göra den andra också. De gillar inte pushen heller, så det är ju råbra. Yes! Kolla! Victory! Vinsten är vår! Yes! Åh, vad skönt. Äntligen. Vilken dryg strid. Yes. Babadabab. Det var därför det var som en utmaning deluxe här alltså. Var det här bara en väg upp till... Nämen. Tackar. Wowzers. Och ta den där. Ingenting här? Nej. Då så, kolla vilken grej. Var det? Det var verkligen ingenting mer här. Det var bara som en schysst litet ställe. Ja. Ska inte klaga. Det var till spöke jag måste ta också. Så. Men nu ska vi se, vad är det något fler uppdrag jag kan göra här någonstans nu då? Där uppe har vi en Buried Hatchet. Okej. Okay. En utbadning. Hej. Nej men du kan inte hugga med den där, förstår du väl? Du måste ha en yxa. Nej! Kom igen, kompis. Hej, behöver du hjälp med det där kanske? Ja, det gick ju bra. Hur gör man? Är du skogshuggaren Sweet Lopek? Ja, det gör jag, men vill du ha mat i fågelhusen, då är det problem. Jaha! Du vill ha hjälp med andra saker. Okej, hans yxa blev stulen nämligen. Det är därför han prövar allt annat. Okej, jag är med. Join with one pesta. Okej. Vänta, hur långt borta var det? What? Där uppe? Okej. Men jag vet att det var en till sån där till spöke här. Jag måste passa på när jag ändå är här någonstans. Jag tyckte jag såg den här, så vi ska ta den först, tänker jag. Bara för att bli klar med den biten liksom. Oh. Kolla här. Yeah. Snyggt. All right. Så jag tyckte jag såg den här någonstans. Där. Jag tar. Lätt som en blätt. Det går så fort, så jag bara pushar igen dem. Okej, vi ska se. Då var det inte så många kvar här nu ändå. Det är...
Jag vill gå på... Varför? Jag vill gå på map, tack. Den vi vill till, ja. In, precis. Du går där. Och så är det en där nere, ja. Men jag tror att det också var... Det är någonting här inne var det så här special. Där man behövde fler... Kan man kolla på den kartan, kanske? Jag vill bara kolla. Får jag open map? Så här fanns det ju Ghostly Walker. Det fanns 24 Sparks-grej. Och Poundscum. 24 Sparks? Undrar hur många vi har. Känns som att vi borde ha. Inte 24 kanske, men... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Okej, jag är 4 ifrån, så det kan jag inte göra. Men okej, okay, spara dem i alla fall. Kan vi... Nej, varför flög jag inte till stan? för då kan jag... Då är det några uppdrag kvar jag kan göra som jag kan spara tills jag är klar med nästa område i alla fall. Så. Och tänker att då kan jag... vi gör klart den här i alla fall. Sen i nästa avsnitt så kan vi fara tillbaka till förra stället, ta ett uppdrag där och så sen så går vi vidare. Så tänker jag. Men här, där uppe, måste jag gå runt här kanske. Men den här ska vi åtminstone klara av. Hej, hej! Åh, det här är huset! Det här är, vi borde yxan vara någonstans. Nu ska vi se om jag kan lyckas övertyga dem att ge oss yxan då. Hörru du, ge hit yxan, annars tusan. Vad skulle du göra då? Det, jag har ingen yxa, eller vad har jag det? Jag vet inte. det finns ett pumpkins hus någonstans där det finns två wrestlare typ och någonting. Jag vet inte. Maybe you should look into the pumpkin house. Investigate the pumpkin house lead. What? Det är en lead till pumpkin house. Och då är det något av de här husen. Men det var det man kanske lyssnade monogram vad han sa. Vad var det han sa specifikt? The guy in the other pumpkin house. He crawled out. The other pumpkin house. Okej. Okay. Okay, så det är ett hus med mycket pumpor. Jag förstår. Pumpa, pumpa, pumpa. Pumpa, pumpa, pumpa. Inte det huset. Inte det huset. The other pumpkin house. Kan det vara det här huset hade pumpor? Men det var ju här vi var förut en gång ju. Och det vi hittade gick igenom allting så. Ja, ursäkta mig. Hur är du? Ja, just det. Nu ska vi undersöka. Ja? Det bara ljuger ihop bra. Ja, ljuger du eller? Varför ljuger du för? Det är inget bra. Jag är bara här och hänger. Ja, vi letar efter en yxa nämligen. Va? Hans yxa? Ja, nej, jag har hört om det. Jag har inte stulit den, jag lovar. Hitta Songbird i hans hus. Han tar allting nämligen. Om någon stal en yxa så är det förmodligen han. Songbird. Okej, okay, vi måste hitta Songbird. Okej. Okay. Songbird. All right. Någon som heter Songbird i sitt hus. Det finns en, var något hus som hade... Som hade en massa fågel. Här är det ingen. Kanske det är någon som har en fågelholk eller någonting. Eller massa. Ja! Det är med alla fåglar här kanske. Kan det vara det huset? Misstänker jag att det är då. De skickar bara runt den hela tiden. Oj, oj, oj. Okej. Okej. Had to run to the shop today instead of keeping an eye on things. Bumped into my neighbor, the fox. Okej, okay. Jag sprang in i min granne Gaffen. He saw someone run through the village with an axe. Någon sprang igenom. Han sa att han såg någon springa igenom yxa igen. Okej. Okay. All of days to run. Okej. Okay. Vad kan det vara då? Okej. Spädade. Okej, då måste grannen, Gaffen, veta mer. All right. Låter bra. Låter bra. Vi gör våran det här vägen ut. Gissas vilket fetch quest. Man måste bara springa och hämta saker. Ja. Det är det värt. The fork.
Kan det vara den här herrn kanske då? Nej, det var han. Så här då. My neighbor the fork. Oj, oj. Okej. All right, all right. Det var några fotsteg här då. Då så. Vi spädade. Åh. Nämen, nämen, nämen. What? Jaha, det var en supermushroom. Det var inte uppdrag vi ska göra alltså. Nej! Okej. Men vem är det fork då? Kanske är någon som har en stor gaffel. Det här huset har vi inte varit inne i, så det lär jag där då. The fork. Nej, här var det ingenting. Okej, jag hittade ett hus med massa högafflar. Så det var väl det då. Okej. Så hittade jag en till note. All right. Vad har han nu skrivit då? Vad är det nu då? I'm sick and tired of my neighbors boasting about their pitchforks. Okej. If there is any truth behind the legend of the magic whetstone, I plan to find out. The magic whetstone. Okej. Sharpening fairy will rise from the river. Jag förstår. Okej. Okay. What? Men vadå? Så... Okej. Det gav oss inte jättemycket det då. Woodrow's poem, the stream, the entire plan. Ah. Fin artwork. Track down. Men vadå? Så han går och letar efter det Legendary Whetstone. Okej. Okay. The Legendary Whetstone är ute efter. Jaha. Då är det nästa steg. Jag måste fan hitta var han är då. Det är inte så att jag får någon note nu eller någon happening. Nej, förstås inte. Vart kan det vara då? Vart har vi inte ens varit här i stan? Ah, här är någonting. Ah, det här måste ju vara högaffeln då. Jag har hört alla saker förut, du vill inte ljuga. Om du vill ha en högaffel som är bra, då kommer du till mig. Jag har de bästa högafflarna, det är min grej. Ja, jag letar efter Magic Whetstone. Just det, så är det, så jag kan äga alla mina haters. Jaha. The Magic Whetstone är helt omöjligt att hitta, kan jag säga. Men jag kan hitta många coola grejer här i världen, men den är svår att hitta. Jaha. Okej. Okay. Var ska vi... Ja, oh, jag kan söka hela vägen här. Följ med mig. Okej, okay, ska vi... All right. Bury the hatchet. Find the magic whetstone. Men vart gick han? Gud, vilket svårt uppdrag. De bara fortsätter med mer och mer. Där är ju visserligen en sån där hemlig grej. Kanske man... Där på andra sidan. Måste upphitta den där... stenen här då. Oh my lord. Men det var där under kanske. Vi måste kolla. Var inte det en grej? Var inte den här under? Var inte det vi såg en gång förut? Jo, då så. Yeah. Epic. Mitt minne är så sjukt dåligt. Men det gick bra. Yes. Hej. Följ med mig. Ja, jag följer med dig. Det är inga problem. Följ med mig! Jaha, jag går runt här tänker jag. Jag vill inte slåss mot den där gubben. I don't need it. Där uppe. Och jag känner på mig att det är här någonstans. Det är nog omöjligt att se tror jag. Men jag har en special power som man kan se saker som man inte kan se i vanliga fall. Då kanske man kan se den. Jag förstår. Åh. Nämen. Där är den ju. Ska vi snacka med honom? Ja, oh, där är den. Ge den till The Fork. Ja, okej. Okay. Vart... Vad snabbaste vägen tillbaka där då? Var det här uppe? Nej. Måste ner. Jesus vad svårt det var, men... Jag har många grejer att göra samtidigt, men det är fine. Jag är i samma närheten av en draken, ja. På vägen upp här borta. Yes. Då kan jag få den och så kanske vi får yxan av honom då. Om det nu var han som snodde den. Vi vet inte. Vi får se.
Hej kompis, kolla vad jag hittar. The Legendary Whetstone. Va? The Legendary Whetstone? Magic Whetstone till och med. Det är helt sjukt. Jaha, okej. Okay. Jag såg den där dryad i skogen, såg jag. Vem? Ja, visst. Jag följde honom hela vägen till Sweetlocks ställe. Då såg han smyka in, liksom. Ja, han sprang ut med yxan. Okej. Okay. Nämen. Tjuven är... Vem är tjuven? Villagern i Pumpkin House. Ja, jag glömmer bort vem. Den längsta av alla i byn. Okej. Okay. Ja, okej. Okay. Det var en liten bus ändå. Follow the culprit. Vem? I the pumpkin house. Vilket pumpkin house? Vänta nu. What? Jag blir så förvirrad. Det är så många grejer jag har koll på. Var det någon här uppe? Ja, det var nog han. Ja, precis. Ska jag följa efter den här grabben ändå? Han som vi var till först. Vi vet att du har yxan. Nej, det har inte alls det. Jag lovar, jag har inte det. Dryad. Okej, okay, visst. Jag kom in här och hjälp mig så erkänner jag. Okej. Okay. Jag är med i svängarna. Hjälp mig! Ja, okej. Okay. Jag förstår. Vi ska hjälpa honom från triaden. Vilka sidequests alltså. Åh nej, det sitter fast här! Alright, det är inget problem. Jag tar den. The stolen axe. I got this, bro. No problems. Nemas problem, alltså. Ba-da-ba-ba-ba-ba-ba-ba. Jag är redo för trubbel. Make that double. The stolen axe. Den stulna yxan. Reach area. Okej, okay, oj. Jättelångt verkligen. Alright. I see. Vi ska göra så här nu. Vi ska skjuta på den där och skjuta på alla där, tror jag. Oh. All right, let's go. Yeah. Luigi time, let's go. Du kan göra så. Oj, vad är det långt bak Mario var? What? What is this? Oj, det kommer hoppgubbar uppifrån så. Snyggt. Let's go. Bowser, vill du... Du kan inte göra så mycket, nej. Du låg lite fel till där, men det är bra. Det är fine. Oh my lord. Vi får bara springa på här. Så länge det är en massa vargar som håller tillbaka så är det ju lugnt. Här. Och kablamo. Kan nog alla med här? Ja, lätt. Vi kör. Yes, let's go. Kan jag springa in i det också? Hoho! Bort med dig. Helst jag bort med gubbarna så mycket som möjligt. Men skydden där också är så skönt att bli av med. All right, då gör vi så här. Att vi hoppar ner här. Och vi dashar dig. Och skjuter på hen där, va? Eller ska man först lägga på... Nej, inte på de här. Jag tror att de här gillar elden. Snyggt. Oh! Ah, just det. Jag glömde bort att den hade en sån grej också. Yes. Kan du hoppa en gång till från honom? Det kan jag. Team jump. Och dash. Nu ska vi se. De vill då skjuta på dig först och dig sen. Och sen vill vi ta fram min kompis. Då får den slå på honom kanske, förhoppningsvis. Vi får se. Do your thing, man.
Yeah! Det är bra, kompis. Kom med. Det är en gissas vad långt vi måste springa, alltså. Holy moly, den här banan var ju crazy. Men det är lugnt. Vi har bara en grej. Heroes. Det börjar, okej, bra. Då ska vi se här. Bowser, du kommer inte hela vägen fram till den där. Då gör vi så här. Jump. Ja, ah, du träffar inte där. Det var ju förbaskat. Okej, men vi gör så här då. Push it! Ah, jag trodde du skulle falla ner. Okej, okay. Ah, ja. Då gör vi så här. Att vi gör... Jag vill först komma fram så jag kan dasha dem här, tycker jag. Dash! Oops. Och... Eld, tror jag det är bra. Snyggt. Då tar vi på den. Yes! Snyggt. Och så kan jag få Mario. Mario, du kan få springa in här. Jag tror jag ska teamjumpa vidare här lite grann. Det verkar vara där är skyddet där borta vill komma till. Det här var gött om jag kunde nå den härifrån. Ah, det var då precis alltså. Ja, men då får jag just där istället. Stopp, det är bra. Kan Anna röra sig nu? Du kan springa lite grann. Nej, det är inte värt det. Boink, boink. Yes. Okej, okay. Trodde du skulle stanna där, men så blev det inte. Ah, nej, det var då stod han jättedåligt till. Aj, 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 aj. Och jag trodde det var fienden. Så jag bara, nej, det är ju min, just det. Du kan springa hela vägen dit. Och Bowser, du får göra en liten team jump. Oh, boink. Kan dasha. Yeah. Ta bort dig. Hade hoppats att göra mer, men all right. Det är fine, det är fine. Du kan team jump. Hoppa ner här. Och så tar vi bort den till här. Här. Nej, inte till. Så. Då får jag ändå komma upp där också. Det är bra. Gissas vilken bana alltså. Och hopp. Jag vill inte Mario stå själv här uppe nu i och för sig. Så jag måste kanske... vara lite... Så, bra. Då får han lite mer damage på den andra. Man skjuter... Ta ner första här för mig så. Du kan inte göra så mycket och du kan inte göra så mycket. Då så. Ursäkta. Bro, what's going on? Inte okej. Okay. Wow. Alltså, han är så långsam min kompis här. Alltså. Oh, let's go. Han rensar. Ska se, Bowser, om du vill hoppa upp här, bra. Let's go. Tjena kompis. Åh. Ja, bort med det. Stopp. Snyggt. Du kan hoppa upp här. Ah. Ändå man ska ta dem här. Jag gör bara det, bara för att. Bara för att rensa upp lite grann. Det kanske skadar liksom inte bara förstöra alla de där. Ba-da-ba-ba-ba. Ja, det här var ingen bra placering kanske. Nej, nej, nej. Och så. Gissas vilken bana. Kan jag inte skjuta nu va? Nej, bra. Och inga vargar. Hade det varit vargar hade det varit så långsam bana. Det här var helt galet. Det är så långsam det är så efter där. Okej, okay. Kompis. Kan du hoppa upp här? Det kan du. Yeah. Och där är jag. Snyggt. Bow wow wow. Yeah, nu samlar vi ihop oss lite grann. Det är bra. Yes, let's go. Ja. Bra pepp. På ditt huvud. Och vi får en ny.
Oh, cannot summon. Okej, okay, jag kan bara ha en framme. Okej, okay, så den andra är, den är lite jobbigt placerad nu, för den kommer inte försvinna av sig själv. Nej! Jag måste bli bättre på den. Det är alltid andra taget med anledning. Ja, det kan gå. Nej, men så den andra kommer verkligen bara vara kvar nu för evigt och bara vara rålångsam. Vad härligt. All right. Jaha. Ska vi se här. Om jag tar fram massa kompis här då. Why not? Kan jag sprängas på den där? Det är lika bra. Whoopsi-doopsi! Så kan det gå. Hehehe. Snyggt. Då så. Då så. Så hoppar vi ner på den här. Bonk. Och så ska vi ta till teamen. Kolla här. Jag tog mig runt så långt nu. Okej, då tar vi electric på dig. Och så ska vi skjutsa vidare på så många som möjligt här nu då. Ah, let's go. Effektiv till och med. Kolla där. Hehehe. Hehehe. Ugh. Det här måste gå runt hela vägen där borta för att komma. Okej, okay, jag förstår. Ursäkta. Du gjorde vamp dash nu. Så ligger så långt efter där. Ja. Nu ska vi se här. Okej, okay, det här var inte det bästa möjliga. Nej, men om jag dashar honom här. Swish. Och. Det kan bara så gå längre uppåt. Det kan han. Bra. Då kanske jag gör så här då, helt enkelt. Jag sneakar förbi och tar den där gubben där uppe, tänker jag. Kan jag nå den härifrån? Nej, det kan jag inte. Rackarns. Jag hoppas verkligen på det. Baskat. Det är fine. Då kommer nämligen den där gubben göra illa mig lite grann, tror jag. Bowser, kan du röra dig? Det kan du. Bra. Du... Ja, let's go! Hehehe. Så aggressivt. Bam, bam. Oh, den klarar sig. Ah! What? Det flög ju långt som helst. Wow. Okej, okay, men det går ändå smidigt. Det går ändå framåt där. Okej. Okay. Heroes? No. No. Okej. Okay. Bonk. Okej, okay, du kan ju... Kan du nå den här? Här? Ah, han måste närmare. Kan man stå här? Kan man åka och hoppa upp på den där i alla fall? Det är bra. Bonk! Yes. Jag kan fortfarande inte hoppa upp där med mig själv nu, men... Bowser, kan du komma lite närmare? Snälla. Ja, det var då precis alltså. Let's go. Let's a go. För Mario har fortfarande... Jag kan fortfarande inte göra den där grejen. Baskat. Bowser, kan du komma kapp också? Det har varit trevligt. Vilket teamwork det blev mellan Bowser och Mario av alla filurer. Tjena då, men du vill ha den där, va? Hehehe. Kan du teamjumpa fortfarande? Det kan jag. All right, det blir bra. Sådana här nere. Skjut på här. Haha! Du kan nog nå här kanske. Det kan du. Let's go! Nu så, det går nu. Nu börjar den där måste i alla fall. Det är en... Det är två platåer kvar. Jesus, vilken bana. Det här är den största banan jag har kört, tror jag. Oops. Där kommer de. Så här. Team Jump Go. Med Electric Shock. Kan jag nå dem härifrån? Nej, det gör jag inte. Jag måste hoppa över. Nu blir det blir lite läskigt läge här. Ja, men kör. Det är lugnt. Electric.
Okej, okay, då så. Då Bowser, du kan nå hela vägen här, bra. Då kan du ställa dig här. Mario, du får göra din special special. Så får du hoppa på henne här, tänker jag. Och så kör vi härifrån. Alltså, vi är verkligen... Verkligen kör på här. Åh, snyggt. Gud, vad skönt. Den här kan vara nere i grottan. Den är lite sugen på att äga och så det blir... Kan jag nå den här? Det kan jag. Bra, då så. Så aggressiv. Det är bara där borta nu då. Jisses, vilken grej. Åh nej, vi blir jagade av en sån. Ja, ah, det är fine, det är fine. Oh no! Another one. Okej, bra. Då kör vi så här. Och... Hoppa upp på dig. Verkligen lång bana. Och hopp. Och... Okej, jag måste verkligen köra varje grej här. Jag hade gärna velat ta den där också, men det är fine. Så, bra. Och så kör vi Mario. Du når inte. Ja, men du, då kolla vilka vänner. Och hopp igen. Och hoppa igen. Och hoppa igen. Och hoppa ner här. Bra. Då så. Då tar vi en sån till att börja med. Och så sen så skjuter jag... Jag skjuter hän. Åh. Nej, jag skjuter bara hän två gånger. Så. Och så bow wow. What? Han fastnade lite grann. Det är fine. Whoops. Kan du hoppa på Mario? Team jump. Och smällkaramell här. Ah, det blir bara en smällkaramell. Då gör jag så här. What? Okej. Okay. Han verkar fastna lite grann här. What? Åh nej. Nåde dig ifall du fastnar här alltså. Jag vägrar. Ah, skjut den där, det är bra. Bort med det, då kanske inte fastnar lika mycket. Please! No! Skämtar du med mig? Nej! Men sluta, det är ju så jättelång bana! Skämtar du med mig? Det händer ingenting. Kan jag... Oop, capture taken. Nej, det var inte meningen. Åh, nej! Men sluta! Jag kör av med hela fighten då. Okej, då är jag tillbaka här nu i alla fall. Det tog sin lilla tid där, men det var det här. Okej, så. Nu vill jag ju inte köra med Bowser först den här gången. Utan jag får vara lite mer chill med honom. Jag ville bara att han ska vara framför. Han är lite beefy så han kan ta några smällar. Men chi fick jag. Jag var mycket mer aggressiv den här gången för jag ville att det ska gå fort. Så mina gubbar har mycket mindre HP. Men jag tänker att det går bra. Jag kan bara springa rakt över här ju. Så man behöver inte tala om det. Man kan bara springa hit. Då så. Då gör vi först det här. Först främst den. Och så sen så tar vi och skjuter på hern. Bom, bom. Ah, jag tror jag ska ta honom. Okej, bra. Eller ja, inte bra. Men det ger ingenting. Förbaskat. Då väntar vi.
Oops. Det är en massa gubbar som bara står och kommer som inte efter mig heller, för de fastnar lite grann, de här andra gubbarna, men det är fine. Nu tror jag att då kan jag faktiskt komma fram den här gången. Om inte jag behöver ta alla de där ögonen så är det ju lugnt, egentligen. De håller ju bara ikapp hoppbräderna där, men jag kan ju bara köra. För då, om du går hit, Mario går hit, då kan ju Rabbit Luigi hoppa hela vägen. Tror jag. Eller nej, det är bara en team jump. Men jag kan ändå gå fram. Du kan ställa det här och Mario kan hoppa på dig. Då är det lugnt. Boing. Ja, oh, vad skönt. Det var typ en runda ifrån förra gången jag fastnade när det bara låste sig. Det var ju råsugigt. Holy moly. Ah, ja, men det blir bra. Yeah, let's go! Vilken bana. Så suget det var den som du var tvungen att låsa sig på av alla banor. Man kör typ en kvart lång bana. Åh, min yxa! Det är så bra! Ja, kolla. Nu ska vi lösa det här. Absolut. Det blir jättebra det. Men då får vi en ny vamp. Är det som vamp puls då, eller? Det är ju riktigt bra i sådana fall. Åh, Jesus. Bury the hatchet! Yeah, let's go. Oh, tackar, tackar. De tar jag. Då ska jag nog kolla på. Jag måste kolla på dem faktiskt. Om det var en sån. All weapon based attack deal. Okej. Okay. Okay, nej, men det är ändå riktigt bra. För då boostar man ju till. Så man gör weapon based på det. Det är ju riktigt gött faktiskt. Så nu jag ska buffa upp den igen. Wampestra. Lots of damage. Lots of damage. Kolla. Killing the crazy, I know. Killing the crazy, I know. 550. Oj. Nu är det dyrt. Det är dyrt de här sista nivåerna. Från 56, då ska jag definitivt ta och uppgradera med sådana där items. Hörrni, nu gissas vi har spelat in för den här episoden. Det blev helt crazy. Men jag klipper ner ganska mycket. Jag tror att det kommer bli bra i alla fall. Vad var det här för väg? Men jag tänker att det blir bra. Vi avslutar den här personen här, tänker jag. Och i nästa avsnitt, då tror jag att... Det var bara en häftig grott. Det var lite lore här bak. Nice. Men jag tror i nästa avsnitt, då får vi tillbaka till förra stället. För det var ett ställe där med så här, Sparks-utmaning som jag kan göra. Eller vi far bara vidare. När vi är klar med alla story-grejer, då kanske vi går tillbaka. Det är lika bra. Vi gör så. Vi far till nästa ställe istället. Det blir spännande. Det blir råbra. Så är ni taggade på det, så lämna en like, kommentera, prenumerera. Om ni redan gjort det, så ses vi i nästa avsnitt. Det blir asbra. Till nästa gång, det gör så no. Hej!